Just nu har jag ganska blandade känslor för Sarek. Jag har ju varit här ett tag. Ett par månader. Och det är väl... Ja. Jag har sprungit upp på 25 toppar. Och det... Det är skoj att gå på topptur. Det är det. Och så däremellan så drar vi pulka. Mellan topparna. Vi bygger lite basläger så att vi drar... Så då sätter vi... Ja, vi drar pulkorna då. Det är inte så... Det tycker jag är ganska tråkigt faktiskt. Och sen tredje aktiviteten man kan göra förutom att gå på topptur och dra pulka, det är att ligga still i tältet. Och det tycker jag är ganska skönt ibland. Men där kan man ju typ läsa en bok. Sova lite. Kissa i kissflaskan, hälla ut kisset utanför tältet. Och så. Och jag känner att jag kan det här lite grann. Så att man blir bortskämd på ett konstigt sätt som jag inte trodde att jag skulle bli. Att man tar, man har faktiskt börjat ta Sarek för givet. Att det är, i och med att vi, ja. Konstig känsla, vad säger du Joel? Jo.